Robinson Ylvaas tårar efter tunga beslutet, tröstades av lagkamraterna, det var så sjukt. Drama bröt ut och tårar forsade i lag syd efter att Ylva var tvungen att ta ett ödesdigert beslut för laget i onsdagens avsnitt av Robinson. Nu blir det intressant för tittarna att se hur situationen på ön utvecklar sig. Reality-serien Robinson är inne på sin tredje vecka och mycket har hänt på de olika lagens stränder. Hittills har vi sett deltagare bli utslagna i dueller och blivit utröstade i öråd. Intrigerna blir allt fler och pakterna flera. I tisdagens avsnitt fick vi se när deltagaren Ylva Lidén från lag Syd sändes ut för att förhandla med lag Nord. Där mötte hon Wilmer Tuorema. Under de tidigare förhandlingarna så har deltagarna fått förhandla om olika varor. Det har varit både mat och verktyg som har bjudits ut. Både Ylva och Wilmer var därför glada i hågen när de kom fram till stranden där förhandlingen ägde rum. Men snart stod det klart att det var ett svårt beslut som de skulle behöva ta. De båda deltagarna var tvungna att byta ut en person i vardera lag som skulle få komma till det andra laget. Kom de inte överens innan tiden var slut så skulle det bli de själva som fick byta lag. Bröt ihop efter förhandlingen. Efter mycket velande så stod det klart att Therese Tang från lag Nord får byta lag med Maria Viskovi Falk från lag Syd. När Ylva och Wilmer till slut kommit överens så var det tunga känslor främst hos Ylva. När hon i onsdagens avsnitt kom tillbaka till lag Syds strand så var hon minst sagt uppriven. Det var ingen rolig förhandling, fick Ylva fram mellan gråten när hon togs emot av de andra deltagarna. Det var så sjukt, fortsatte hon medan tårarna rann. Fick stöd av lagkamraterna. Men av lagkamraterna fick hon mycket tröst. När hon till slut fick fram att det var Maria som skulle få lämna laget så var Maria snabb med att trösta. Det blir roligt för mig att se hur de har det där, sa Maria och kramade om Ylva. Men alla var inte lika känslomässiga kring nyheten. Jag personligen tycker att det hela är en del överdrivet. Men det är för att jag inte är så känslomässigt engagerad i det här, sa lagkamraten Charlie Wiberg till kameran efteråt.